Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ju Kristin som jag förstår. Inte mamma. Nej, men det var ju mycket för också. Dansen gick med alla som vi alla är. Ja, och nu är det inte alls så. Nej. Jag vill ju vara med lite mer, men det tror jag så orkar man. Nej, det kan ju vara så. Det gör man kanske. Ja. Okay.
tänka en gång emot för att ska ta av dig. Nej, hon bara går ju. Nej, men man har inte sett tack för det. Ja, det här går. Jag har bara ett öra som rör bara varandra. Tack. Det är inte så att vi har gjort det. Jag vet.
Det är en tredje.